42 37. Ett företag handlar om ett företag som tillverkar lättviktstält. Gör dels en standardmodell, dels en fjällmodell. Följande gäller, står här. Och det försäljningsställe som man anlitar kan endast ta emot 12 fjälltält per vecka. Okej. Anta att man per vecka tillverkar X tält av standardmodell och Y fjälltält. Så det här är standard, X och Y. Som vi gör, som vi brukar göra. Så. Det var inte så bra. Så, det var bättre. Okej, då har vi standard och fjälltält. Till tillskärning då. Så behöver vi max 32. Till sammansättning så 3x och 4y behöver vi 84 timmar. Max 84 timmar. Tillgängliga arbetstimmar per vecka. Och vad säger de? Det försäljningsställe som man anlitar kan endast ta emot 12 fjälltält per vecka. Jaha. Så har vi x naturligtvis är större än 0. Eller lika med 0. Y är större eller lika med 0. Men här har vi fjälltält. Så har vi y är mindre eller lika med 12. Så. Nu har de inte sagt. Om standardtält. Okej. Då har vi där nu då. Och jag ska ha graf på den. Ska vi börja med det ettan då. Så har vi x är där med 2y. Är lika med 32. Så där har vi x och y. När x är 0. Då har vi 32. Och när y är 0. Nej, när x är 0. Jättefel igen. När x är 0 så har vi 2 är lika med 32. Så hälften av 32 är 16. Nu är det. När y är 0, då är det 32. Ska vi titta. Pratar vi kanske om 10, 20. Annan penna, annan färg. Så att vi blir inte förvirrade igen. 10, 20, 30. 40. Vi tittar. 10, 20, 30, 40. Så 0 och 16. 15. Där kanske. 16. Rätt ska det vara. Och den andra. 32,0. Så blir det. Så. Där är en annan penna. Vi pratar om den andra nu då. Så har vi 3x. Och därmed 4y. Är lika med 84. Men vi skulle kunna dividera båda led med 2. Så har vi 1,5x. Och därmed 2y. Är lika med hälften 20, 42. Okej, så när x och y. Så när x är 0. Hälften av 42 är 21. När y är 0. Då är det 42 dividerat med. Den här är 0 nu då. Den här är 0. Så har vi 42 dividerat med 1,5. Det ska vara 28. Så vi ska sätta in dem i grafen. Så har vi 0 och 21. Någonstans här. Och 28 och 0. Någonstans här. Okej. Okay. Och sen det ska vara IR.
mindre än 12 också. Så här är det 12, ser vi. Så. Nu ska vi leta efter de punkterna som vi behöver. Den punkten, den punkten, den punkten och den här punkten. Om jag skulle kunna skriva den här punkten som är den blåa, 21 och en 0 och... Nej, det behöver vi inte, den punkten. Ja. Vi behöver bara den här, den röda. Då har vi 12, 0 och 12. Och i den här punkten så behöver vi 12 där, men vi vet inte xn, den löser vi. Och här vet vi inte n. Och här vet vi 28 och 0. Okej? Okay? Nu ska vi prova de som är... Vad heter den då? Röd har vi. Röd först. Den röda, när x är... När y är 12. Så har vi y är 12 där. Vi letar efter x. Så har vi x och därmed 2 multiplicerat med 12 är lika med 32. Så har vi 32 minus 24. 32 minus 24. Då har vi 8. Så har vi x är lika med 8. Så här är 8. Så den här är 8. Det är lite konstigt. Det är inte i skalenlig just nu. Men, ja. Mm. Och den andra nu då. Då måste vi lösa. Jag använder grön så att jag har de bägge två. Så har jag x plus 2y är lika med 32. Sen har vi 1,5x. Och där med 2y är lika med 42. Som jag subtraherar båda, så är det 0,5x. Den här är 0. Då har vi 10. Så där har vi 0,5. Alltså negativ, negativ. Allt det här är negativ. Därför det var, ja, det var negativ. Så har vi x är lika med 20. Så har vi x är 20 där. 20. Ja, det ska enligt i alla fall. Mm. Och sen går vi tillbaka med grön. Och då löser vi y. Så x plus 2y är lika med 32. Så har vi 20 plus 2y är lika med 32. Så har vi 2y är lika med 12. Och sen y är lika med 6. 20 och 6, det är nästan lik, skalen lik på grund med 6. Nu ska vi testa allihopa den där vinsten. Svart där. Vinsten xy är lika med 500x och där är med 800y. Ska vi titta vilken av dem som ger. Har vi 0 och 12. Och sen har vi 8 och 12. Så har vi 20 och 6. Och sen har vi 28 och 0. Vi börjar med 0 och 12. Så har vi 800. Multiplicerar med 12. Så 800 multiplicerar med 12. Blir det 9600 eller 9600 kronor. 500 multiplicerar med 8 och därmed 800 multiplicerar med 12. Så har vi 500 multiplicerar med 8 och därmed 800 multiplicerar med 12. Inte addera. Multiplicerar skulle vi ha. 13600. Kronor. Och här nu då. 500. Det är med 20.
Adara med 800. Kompisar med 6. Så 14800. 10 000 plus 4800. Så 14800 kronor. Och den här nu då. 500. Multiplicerar med 28. Är lika med. 500 multiplicerar med 28. Där har vi 14000 kronor. Plus 0 egentligen. Det är 0 där. Lägg dessa, det är inte 0 och 0. Det är ingen betydelse just nu. Okej. Okay. Då skulle jag säga att jag skulle välja att ställa in standardfält 20 stycken och fältet som är 6 stycken för att maximera inkomst eller vinst.